Jag heter Nelly Berg. Jag är 14 år och bor i Stockholm. Innan jag gick på audition så sa jag att jag jättegärna ville ha ett ja från Lagila. Men det hela slutade ju med att jag fick en golden buzzer. Ja, men det var fan så skit! Det var så bra! Jag var mobbad i nästan 4 år blev det. Och musiken hjälpte mig verkligen igenom mobbningen. Jag kunde känna att det finns något som jag verkligen är bra på. Ingen förtjänar det som Nelly har gått igenom. Hon har tagit igenom sig så mycket och det hon gör här, det är ganska starkt. Det jag vill förmedla med semifinalslåten är att folk alltid ska liksom tro på sig själva, ha självförtroende och alla som tittar och lyssnar ska verkligen förtjäna att de duger och att alla är bäst på det de gör. Till dig, okay? I'm so happy that you did this. I mean, that the fact that you took a chance and sjunger med din bröst. You sjunger ut, och det är inte bara stanna i huvudet hela tiden, bara sjunger ut. Och jag känns allting du felt. You are so vackert när du sjunger från ditt hjärta. You shine like a diamond tonight. And I love you. Kela, you have a whole career in front of you. 14 år gammal, kom igen! Vi vet ju att du är en otroligt modig person. Och att välja en sån här låt som är ikonisk och alla vet liksom hur den låter. Bara det är ju otroligt modigt. Men du kliver upp och gör den på ditt liksom avskalade sätt och det blir liksom Nelly-style alltihop. Otroligt bra. Nej, hur gammal är du? 14. Ja, det är väldigt viktigt att tala om det. Egentligen ska en 14-åring inte kunna sjunga Diamonds överhuvudtaget. Det här är alltså tekniskt sett en mycket svårare låt än Demi Lovato-låten du valde förra gången. Så att tittarna vet det. Men det intressanta med dig, du prickar inte allting. Det kan du inte göra på såna här låt vid din ålder redan. Men det är intressant att höra just hur du prickar de absolut svåraste grejerna. Det är ditt vibrato kommer fram. Och då har man vilken otroligt vacker röst du har. Och jag vill att man ska förstå det. För det är en annan sak än de små teknikaliteterna inte håller alla gånger. Vi kan glömma det. Man hör vilken talang du är, och det är det vi letar efter. Du står här med sånt självförtroende och sån, liksom sån utstrålning. Dina coola bästisar sitter här. Du är klar. Du är klar. Du är så bra. Du är klar.
Vad säger du, Nelly, om dessa vackra ord? Nej, alltså, jag är mållös. Jag är helt mållös. Vad skulle en finalplats innebära för dig? Det skulle betyda absolut allting för mig. Absolut allt. Absolut allt. Ja. Och vill ni rösta på Nelly så ringer ni till 099 416 05 eller sms en femma till 72 400.